Okej, då går vi vidare med en tentauppgift som jag har skrivit upp här under rasten. Och den här uppgiften handlar inte om en vågekvation, utan det handlar om en värmeledningsekvation. Och skillnaden är att i värmeledningsekvationen så har vi UT på vänstersidan. Det här är värmeledningsekvationen. När vi hade vågekvationen så är vänsterledet UTT istället. När vi deriverade T med avsnittet på T 2 gånger. Så det är den största skillnaden mellan värme och våg. Våg och värme. Okej. Så låt oss titta lite snabbt på lösningen. Och jag tänker hoppa över vissa steg här. Jag kommer inte lösa den här uppgiften från början igen. Den är bara onödigt med alla steg. Eftersom lösningsgången ändå liknar den lösningsgång för vågekvationen som vi gjorde första och andra timmen idag. Så lösning. Jag säger bara så här. Läxa till er är att ni ska ansätta U som X. Så här, ansätt U XT som en produkt av X, stora X och stora T. Och gör som tidigare i den här genomgången idag. Och resultatet kommer att se ut så här till slut om ni gör allting rätt. Resultatet kommer att se ut så här. Vänta, jag måste hitta rätt på mina anteckningar. Det kommer att se ut så här till slut. Att U som en produktlösning är lika med en godtycklig konstant H godtyckligt gånger sinus Niklas X gånger E uppåt till Niklas i kvadrat gånger T. Så låt oss lägga till lite förklaringar här vad som är vad. Den här H är en godtycklig konstant, reell konstant. Om ni gör allting rätt med tre fall då så får ni det här resultatet. Och Niklas här är ett heltal. 1, 2, 3 och så vidare. Heltal. Också godtyckligt. Så det sista som jag vill visa här är hur vi ska kunna anpassa. Det som jag vill visa nu i den här genomgången är hur vi anpassar den här lösningen efter det här vinkelordet, det sista vinkelordet här, och det är det knepigaste vinkelordet av alla. Så tanken är så här. Hur ska vi kunna anpassa nu? Så nu vill jag visa er hur vi gör anpassningen. Anpassa lösningen. Efter begynnelsevinkelordet som säger att x0 ska vara lika med x för alla x mellan 0 och pi. Och det här, och vi gör ett försök här. Vi gör ett försök här. Om vi tar det här uttrycket som vi hade sedan tidigare. Ta det här. Om vi tar det här uttrycket som vi hade sedan tidigare. Och sen stoppar vi in. Och sen stoppar vi in. Sen ersätter vi t med 0. Om vi ersätter t med 0 så får vi h sinus Niklas x. Och sen vet ni att e uppe till 0 är lika med 1. Och vi vill att det här uttrycket ska vara lika med x. Och det här är ju omöjligt. Vi får bara omöjliga här grejer hela tiden. Det här är superomöjligt. Och den är till och med extremt omöjligt. Den är ännu mer omöjligt än innan. Därför att i vänsterledet här har vi sinus. Och i högerledet har vi x.
hur sjutton ska vi lösa det här problemet då? Jag menar, alltså, det är bara hopplöst. Det ena är sinus och den andra är x. Hur sjutton är de lika med varandra? Och tanken är så här. Det finns två saker som vi ska göra för att åtgärda den här situationen. För det första, vi ska använda superpositionsprincipen. Och för det andra, ja, vi får se vad som händer. Så det finns två saker att göra för att åtgärda det här problemet. Två åtgärder som vi behöver göra för att få en rätt lösning. Och det första är, vi använder först superpositionsprincipen. Superpositionsprincipen säger att, den brukar säga att vi kan addera två lösningar för att få en ny lösning. Men ni vet att om H är godtyckligt och om Niklas här också är godtyckligt, alla möjliga godtyckliga, så kan vi addera oändligt många lösningar för att komma åt en ny lösning. Alltså kan vi binda en ny lösning på det här sättet. Om vi tar U XT och sen summerar vi oändligt många lösningar. Från Niklas lika med 1 till Niklas lika med oändligheten. Så har vi också en ny lösning på det här sättet. Så här. Sinus Niklas X gånger E minus Niklas T. Det här är också en lösning. Och den kallas också en serielösning eftersom den är summan av oändligt många lösningar. Och åtgärd nummer 2, vad kan vi göra här? Jo, vi kan göra så här. För att den här vänsterledet ska ha en möjlighet att likna högerledet, så kan vi tänka att vi utvecklar den här x-et i begynnelsevinkordet här till en sinusserie och en ren sinusserie. Och det kan vi göra med hjälp av den här genomgången jag gjorde förut. Om vi gör på det här viset så kan vi utveckla vilken funktion som helst till en sinusserie här på det här viset. Eller hur? Och det här är det enda sättet att få x i begynnelsevinkordet att övergå i sinus. Eller förstår ni idén? Vi måste tvinga x till sinus x på något sätt. Det här xet, vi måste tvinga den till sinus på något sätt. Och jag ska visa er hur vi gör det nu. Vi ska nu göra så här. Vi ska utveckla x i uttrycket i begynnelsevinkordet. Det här är begynnelsevinkordet. Jag skriver ner begynnelsevinkordet igen. Det här är begynnelsevinkordet på intervallet 0 till pi till en ren sinusserie. Och jag menar alltså att vi ska utveckla just den här saken. Just den här saken som vi kallar för f. Och f är en ledig beteckning i den här uppgiften. Vi ska utveckla den här funktionen, den här f som är x, till en ren sinusserie. Enligt vår genomgång före rast. Och det här är det enda sättet att få x att likna en sinusserie. Så låt oss göra det. Vi noterar att den här f av x är lika med x är definierat på intervallet från 0 till L som är 0 till pi i det här fallet. Alltså det här pi pratar jag om. Så n är lika med pi. Då gäller följande att CF som är x, den vi kan utveckla det till en Fourier-serie med koefficienterna b gånger sinus Niklas pi delat på Lennart x från 1 till oändligheten. Och i det här fallet så gäller att
I det här fallet så gäller att L är lika med pi. Titta, det här L är lika med pi. Så vi kan förenkla den här summan till BN gånger sinus Niklas X. Och sen beräknar vi B. Där, den här B ges av en integral som är 2 delar på pi som är lika med Lennart gånger integral från 0 till Lennart av, vet ni vad jag gör så här, för er skull ska jag kunna göra lite tydligare här. Låt mig skriva den generella formen för B först innan jag stoppar in saker. Den generella formen för B är 2 delar på Lennart gånger integral från 0 till Lennart f gånger sinus Niklas pi delar på Lennart x, det är x. Och i det här fallet så är den lika med 2 delar på pi gånger integral från 0 till pi. F av x är lika med x. Och sen kommer sinus Niklas dx. Och nu ska vi beräkna den här integralen. Och ni ser att den här integralen ser ut som en produkt. Det ser ut som en produkt av x och sinus Niklas x. Så att vi skulle kunna beräkna den här integralen med hjälp av partialintegration. Använd partialintegration. Eller om vi inte orkar, så använder vi direkt formen nummer 100 i integrantabellen. Jag skojar inte när jag säger formen 100. Vi har en formen i integransamlingen som vi får ta med oss till tentan. Som är mycket riktigt den 100, alltså formen nummer 100. Som säger exakt vad den här integralen har för primitiv funktion. Eller förlåt, vad den här funktionen x gånger Niklas x har för primitiv funktion. Eller formen 100 i formen bladet. Eller formen nummer 100 i integrantabellen som vi får ha med oss till tentan. Och jag tror att det här är en väldigt god nyhet, även om uppgiften är väldigt ångestframkallande. Så jag ska visa er vad den här integralen blir. Så det blir så här om ni gör rätt. Jag ska bara hoppa över vissa steg här. Jag ska hoppa över vissa steg och säga att det är gymnasiematte eller läxa. Ni gör det här själv. Och till slut får ni den här om ni gör rätt. Ni får den här. Det ser ut så här. Låt mig skriva upp det här ordentligt. Cosinus Niklas X. Niklas. Pi 0. Plus sinus Niklas x delar på Niklas i kvadrat från 0 till pi. Så här blir det. Och det finns en sak som jag måste påminna er om. Eller två saker egentligen. Två saker. För det första, om ni tittar på den här biten, så ser ni att den här bisaken är lika med 0. Och det beror på att om jag stoppar in pi här. Om jag stoppar in pi så får jag sinus pi Niklas, och den här är lika med 0 för alla heltal Niklas. Om ni tänker lite efter, så ser ni att sinus 0 är 0, sinus pi är 0. Alltså det här har vi gjort tidigare idag, jag hoppas att ni kommer ihåg det. Och sen har vi sinus 2 pi är 0 och så vidare. Och det är därför den här biten är bara lika med 0 om vi stoppar in integrationsgränserna. Och den här biten är inte 0. Den här vänstra biten är inte lika med 0. Och då ska jag påminna er någonting från förra gången vi jobbade med. Nämligen att cosinus np är antingen lika med minus 1 på pi till n. På grund av att cosinus np är lika med minus 1 om Niklas är udda. Om Niklas är 1, 3, 5 så är cosinus np lika med minus 1. Och cosinus np
är plus 1 om Niklas är lika med 2, 4, 6 och så vidare. Nu måste jag vattna halsen lite medan ni tittar på den här framläggningen. Och jag tänker nu dricka en hemlagad smoothie som är en blandning av mango, jordgubbar, passionfrukt med en delikat hint av vattenmelonglass sorbet. Mm. Är det någonting ni vill fråga förresten? Eller kan jag bara, kan jag liksom fortsätta precis som jag har gjort? Okej, jag fortsätter då. För jag menar, det här är liksom en integral vi kan få direkt från tabellen. Så låt oss se hur vi kan förenkla den här. Vi ska nu förenkla den här innan vi går vidare och löser vår partiella differentialekvation. Låt oss förenkla den här saken. Jo, om vi förenklar så blir det så här. Det blir 2 delar på pi. Och sen har vi har den här saken då. Som vi kan förenkla till minus pi gånger minus 1 uppe till Niklas delar på Niklas och ingenting annat. Och pi och pi tar ut varandra, som ni kan se. Ni kan se att pi och pi tar ut varandra. Och vad har vi? 2 delar på Niklas gånger minus 1 uppe till Niklas plus 1. Och jag kan förklara, jag ska förklara var Niklas plus 1 kommer ifrån också. Niklas plus 1, det kommer härifrån. Om ni tittar på det här uttrycket så ser ni att det står här inne. Det står bland annat, här har vi bland annat minus och sen minus det här igen. Och ni kan tänka att det här är som minus gånger minus 1 uppe till Niklas. Och då blir det som att ta minus 1 uppe till Niklas plus 1. Det var därifrån det kommer. Så. Och det förklarar varför det här minustecknet framför pi inte är med här på slutet. Därför att jag har lagt den här minustecknet i exponenten. Mm. Så jag hoppas att ni hänger med här. Så vad har vi gjort nu? Sammanfattning. Vad har vi gjort? Det som vi har gjort är att vi Fourier utvecklar den här x till en ren sinusserie på det här viset. Så låt oss skriva upp vad vi har fått här. Vi har utvecklat en funktion f som är x till en ren sinusserie. Bn sinus Niklas x. Och sen vet vi att b är den, alltså den här biten, så vi kan ta ner den nu. Vi vet vad b är nu, så det är alltså så här. 2 delar på Niklas gånger minus 1 Niklas plus 1 gånger sinus Niklas x. Och nu kan vi äntligen avsluta hela den här uppgiften. Avslutning. Inte för crashgas kanske, men för uppgiften kan vi åtminstone göra det. Vi hade alltså den här vinkoret från början. Kom ihåg det här begynnelsevinkoret. Det var här vi sa var omöjligt. Det var den här som vi tidigare sa var omöjligt. Nu kan vi tänka så här. Nu kan vi äntligen säga att den här kan åtgärdas. Det här kan åtgärdas med hjälp av Fourierutveckling. Så att vi har en sån här istället. Så att det ser ut så, nu ser det ut så här.
sin h gånger sinus Niklas x är då lika med den här x som har den här Fourierutvecklingen. Så låt oss ta och kopiera den här Fourierutvecklingen. Här. Och just det, den här vänsterledet, den har vi också använt superpositionprincipen på egentligen. Låt oss skriva om den här vänsterledet med superpositionprincipen. Den ser ut så här då. Här, superpositionprincipen, den kommer från åtgärd nummer ett här uppe. Här, åtgärd nummer ett. Vänsterledet kan skrivas med superpositionsprincipen. Så det ser ut så här. H Niklas sinus Niklas x från Niklas lika med 1 till oändligheten. Och låt mig göra så här, låt mig förklara ännu mer, ännu tydligare var den där kommer ifrån. Det kommer ifrån det här. Vi sa att i superpositionsprincipen ger att den här u också är en lösning. Låt mig förklara ännu tydligare här. Det här ser superpositionsprincipen vad den säger. Vi skriver en kommentar här. Kommentar. Det här är u enligt superpositionprincipen. Och om jag nu använder det här vinkordet. Här. Och sen ersätter jag t med 0. Jag ersätter t med 0 här. Så får jag nämligen följande. Om jag ersätter t med 0. Så får jag precis att... en summa h Niklas sinus Niklas x. T finns inte längre därför att e uppe till 0 är bara lika med 1. Okej. Okay. Och det är därför vänsterledet ser ut på det här viset. Och vi vinner att hela den här biten ska vara lika med den här. Men nu ser vi tydligt vad som händer, eller hur? Ser ni det? Ser ni vad h måste vara nu? Om vi jämför vänsterled och högerledet med varandra. Ni ser, eller hur? Så den här säger att... det här säger att vilket innebär... att den här h, den måste vara lika med den här saken. För att båda led ska gå ihop med varandra. De två måste gå ihop. Så vilket innebär att h Niklas ska vara lika med 2 delar på Niklas gånger minus 1 Niklas plus 1. Och då är vi klara. Nice. Vi är nu klara med anting och vi ska bara sammanfatta anting i ett stort svar här på slutet. Så svaret på hela den här uppgiften som har tagit väldigt lång tid, men det är värt det. Om det nu kommer på tentan så vet vi hur vi hanterar en sån situation. Svar på hela den här uppgiften är att u är en summa av en massa h sinus Niklas x e minus Niklas t. Den gäller om h är lika med den här saken. Så vi skriver upp det. Den gäller om h är lika med 2 delar på Niklas gånger minus 1 Niklas plus 1 gånger sinus Niklas x gånger e minus Niklas i kvadrat gånger t. Det här ska vara u i 2 variabler x t. Och den här saken h, jag ska förtydliga ännu mer här, att den här h är alltså den här saken som jag stryker under här med rött färg. Saken är biff. Och nu är vi klara med frågan, men jag ska kommentera lite grann här. För det var några av er som undrar om superpositionsprincipen. Och då är det nämligen så här.
superpositionsprincipen för partiella differentialekvationer var någonting som jag tog upp för 3 veckor sedan. Men jag skulle kunna ta upp den nu som en påminnelse om det är några som undrar. Och sen lägger jag in den här påminnelsen också i den här sammanfattningen så att ni får en bra anteckning. Ja, och jag ska ta fram superpositionsprincipen nu som en påminnelse om några vill se den där igen. Påminnelse. Låt mig gå till en annan anteckning och leta efter den här superpositionsprincipen. Jag behöver gå till en annan anteckning här. Och det är alltså, när hade vi det? Jo, vi hade partiella differentialekvationer från extra övning 2. Och superpositionsprincipen låg på den här sidan. Här. Superpositionsprincipen säger så här. Super betyder över, position betyder läggning. Och den säger så här. Och den säger att om vi har en linje och homogen partiell differential ekvation. Om vi har så här många lösningar och vi har nycklar stycken lösningar så kan vi lägga ihop dem som en linjär kombination för att komma åt en ny lösning. Förutsatt att partiella ekvationen är linjär och homogen. Jag ska skriva upp den här. Jag ska ta den här satsen. Och klistra in i dagens genomgång. Och då behöver jag gå tillbaka till dagen som ligger här. Precis här. Påminnelse, superpositionprincipen. Oops. Och sen klistrar jag in här uppe. Lite större. Så, det här är en påminnelse från 2 veckor tidigare. 2-3 spelar ingen roll tidigare. Så, där har vi superpositionprincipen. Och om ni undrar vad en linje homogen ekvation är. Det här ordet ekvation, jag menar alltså en partiell differentiell ekvation underförstått. Men jag kan skriva det här ordentligt så att, för att det ska vara ännu tydligare. Det här ordet som jag skriver här. Nej, det här ordet ekvation, jag menar underförstått. I det här fallet en partiell differentiell ekvation. Alltså. PDE. Så där ja, där har vi superpositionsprincipen. För PDE. Är det någonting mer ni vill fråga? Och ja, om ni undrar, och om ni också undrar, men vad är en linjär homogen partiell differentiell ekvation? Ja, jag kan också förklara det. Jag kan också ta påminne om det i en ytterligare påminnelse. Och sen lägger jag antingen en anteckning. Så här då. Om ni undrar vad en linje homogen PDE är, så är det så här. Och då går jag till en tidigare anteckning där jag pratade om PATDIF. Och jag sa så här i början av den föreläsningen att en... Jo, det ser ut så här. Det ser ut så här då. Det är alltså en linje homogen PDE i kursen av första ordning ser ut på det här viset. Och när jag säger på det här viset så menar jag att vänsterledet består av en term som innehåller derivata med avseende på x och u med någonting framför här som är en funktion av x och y eller en av dem. Och resten av vänsterledet ser ut på det här viset. Och homogen här, ordet homogen här innebär alltså att den här högerledet ska vara lika med 0. Så jag kopierar den här genomgången och klistra in i dagens genomgång. Ta den här. Och klistra in i dagens genomgång. Det här är nästan som en Frankenstein-genomgång det här.
Uff, så det här förstår. Kanske minska den. Så. Och, oj, det blir lite, det är lite illa här. Ja, jag kan kalla det här för en annan påminnelse. Ett ögonblick, jag ska bara fixa den här. Vi tar den som det är så. Och så tar vi det här ordet påminnelse och skriver även här nere. Så. Och vi kan kalla dem för påminnelse 1 och påminnelse 2. Så. Och nu tror jag att vi har allt underlaget. Ska vi gå vidare, tycker ni? Är det något mer som är otydligt med den här föregående uppgiften med värmeresningsekvation eller med superpositionprincipen? Annars så tänker jag fortsätta med den här kursgasen med nästa ämne, nämligen ett ämne som jag avhandlade förra vecka. Någonting som heter Laplace Transformer. Frågan från V. Mond. Kan du gå till frågan igen en sekund? Du menar du den här frågan? Menar du själva uppgiften eller denna? Okej, här är frågan. Du kan titta på den så länge. Jag ska fortsätta med Laplace-transformer och förra gången, ni som missade den övningen, så kan ni titta på den övningen på Twitch. Och vi på Golink kan också lägga upp den på YouTube också om det underlättar många. Och jag tänker fortsätta med det som jag stannade, där jag stannade förra gången. Jag höll på att prata om Heaviside-funktion förra gången. Och det är en tämligen viktig funktion, så låt mig tala om den igen lite snabbt. Med nya exempel. Så att vi förstår den ännu mer. Så låt oss ta nästa rubrik som är Heaviside-stekfunktion. Heaviside-stekfunktion. Och Heaviside-stekfunktion är alltså, om vi brukar beteckna den med U. Och den är alltså lika med 1. Om tiden t är större än eller lika med 0, och den är lika med 0, om tiden t inte är aktuell ännu. Och jag ritade upp en bild för den här funktionen också. Den ser ut så här. Om vi ritar upp den. Här har vi u. Här har vi t. Och när tiden är mindre än 0 så har funktionen värde 0 här. Och när tiden är lika med 0 eller högre än 0, då har vi värdet 1 här. Så har vi värdet 1 här. Och jag sa att den här Heaviside-stekfunktionen, den hette Heaviside på grund av att den matematiker som införde den hette Heaviside i efternamn. Men det beror också på att den här funktionen är heavy on one side, nämligen den högra sidan. Och det finns några viktiga egenskaper med den här funktionen. Men låt oss ta den här först. U t minus a innan vi går vidare. Om vi alltså förskjuter den här variabeln t med en konstant a, så får vi utseendet 1 om t är större än eller lika med a, och 0 om t är mindre än a. Och det finns två viktiga samband för den här U, två viktiga transformer för den här U. Om ni tittar på tabellsamlingen, formen nummer 3. Så, och sen tittar ni på tabellsamlingen nummer 4 för Laplace-transformer. Så ser ni de här två viktiga formlerna. Att Laplace-transformen av U, T minus A, är lika med E minus AS. Dela på s. Och om vi har Laplace-transformen av f t minus a u t minus a, så blir den lika med e uppe till minus as gånger stora f. Och frågan är, vad är stora f för någonting, om ni kommer ihåg det?
Vad är stora F? Vad brukar det stå för? Minns ni att stora F är en vanlig beteckning för Laplace-transformen av lilla f? Så. Och nu tänker jag att vi fortsätter med några exempel för att förstå de här formlerna ännu mer. Så låt oss ta några uppvärmande exempel först innan vi tittar på tentauppgifter. Vi måste förstå små exempel först. Så ta några enkla exempel. Några enkla exempel innan vi tittar på tentauppgifter. Vi tar exempel A. Beräkna Laplace-transformen av funktion 2t minus 1 gånger u, som är Heaviside-funktion, t minus 2. Hur ska vi beräkna den här då? Och tanken är så här, att när vi får en sån här Laplace-transform på tentan, eller på vilket fan som helst, så letar vi efter den formen i tabellsamlingen som har samma struktur. Och det är nämligen den här formen 4. Och sen sa jag att vi ska välja den här a för att det ska se ut som vårt aktuella exempel. Och ni kan se att a är lika med 2 i det här aktuella exemplet, eller hur? Så vi ska använda nummer 4 med a lika med 2. Då får vi följande: Laplace f t minus 2 u t minus 2 är lika med e uppåt till minus 2s gånger fs. Och i det här fallet så har vi Laplace 2t minus 1 gånger u t minus 2 ska vara lika med det här. Och vi mötte en fråga här. Frågan är, men för att kunna räkna klart den här transformen, så måste vi veta vad den här är för någonting. Vi måste veta vad den här är. Och det står inte riktigt direkt här i uppgiften, utan vi får klura ut det. Kom ihåg att stora f av s är Laplace-transformen av f. Men frågan är, men vad är f då? Vad är lilla f liksom? Men vad är lilla f? Det vet vi inte. Låt oss titta på den här sammanhanget, situationen igen, innan vi bara rusar vidare. Det som jag har gjort är att jag använder den här formen nummer 4. Och jag ersätter det här a med 2, eftersom det står t minus 2 här i uppgiften. Okej? Okay? Så den här formen, om jag använder den här formen där a är lika med 2, så har jag den här. Och om jag jämför de här två uttrycken med det som står i uppgiften, alltså den här saken, så får jag den här uttrycket. Kan ni se att den här uttrycket här ovanför och den här undre uttrycket, de borde vara samma uttryck i vårt exempel. De borde vara samma. Och om ni tycker att det fortfarande är otydligt, så kan jag säga så här. Den här ft minus 2, det är någonting som ni själv kan välja eller som ni kan identifiera. Och jag har valt att identifiera ft minus 2 med den här saken, eftersom båda två står framför ut minus 2. Eller hur? Så jag kan lägga till en extra kommentar här. Använd nummer 4 med a lika med 2 och f t minus 2. Vi måste minska den här texten lite grann för att få plats. Och f är minus t minus 2, som är 2 t minus 1. Så.
Det är någonting som vi ska lista ut, eller vi ska identifiera helt enkelt. Vi väljer alltså. Den är inte någonting som står i, som liksom. Den är inte fantasi här, utan det är någonting som vi själv får välja eller identifiera. Hänger alla med här innan jag går vidare? Okej, så låt oss se vad. Låt oss se vad den här FAT ska vara. Vi ska se. Titta här. Titta noga här. Notera att. Notera att F av T minus 2. Vi har vant den här F av T minus 2 till den här saken som står i uppgiften. Och för att kunna klura ut F, då tänker vi så här. För att kunna klura ut F av T så kan vi tänka så här. Att F av T i grund och botten. F av T i grund och botten. F av T minus 2 plus 2 i grund och botten. Vilket innebär att för att övergå från det här uttrycket till F av T så gör vi så här. Vi tar helt enkelt 2T här och sen plussar vi den här T med 2. Så här för att återgå till T. Och kvar har vi 2T plus 4 minus 1 som är 2T plus 3. Och om ni tycker att det här är för fort, då kan jag visa en kontrollmetod. Så att vi ser att allting stämmer överens med varandra här. Kontroll. Tänk er så här, om vi har F av T som är 2T plus 3. Då gäller att F av T minus 2, det borde vara lika med 2 gånger T, där vi ersätter den här T med T minus 2. Och sen plus 3. Och den blir lika med 2T minus 4 plus 3, alltså minus 1. Det stämmer, eller hur? Det stämmer. Så, låt oss avsluta uppgiften här. Avslutning. Eller, ja, inte avslutning kanske, men ja, vi, nej, kan vi verkligen avsluta? Jo, det kan vi. Vi kan avsluta uppgiften nu. När vi vet så här mycket. Avslutningen är att det är alltså det här uttrycket som vi ska klura ut. Den här. Det är exakt den här som är svaret. Och den är lika med e upphöjt till minus 2s gånger Laplace-transformen av ft. Eftersom f stora f av s är Laplace av lilla f. Och vi vet vid det här laget att lilla f av t är den här funktionen. 2t plus 3. Och nu ska vi Laplace-transformera 2t plus 3. Och för att göra det så behöver jag ropa tillbaka alla superhjältar som vi hade förra gången. De som hette Laplace-transformlerna. Vad sa jag? Laplace-transformlerna. Det betyder Laplace-transformler. Som jag ibland kallar för Laplace-transformlerna. Eller Laplace-formlerna. Och ni ser här förra gången att vi har de här fem formlerna. Från formelbladet. Och vi kan se att om ni använder den första formen nummer ett på den här biten. Använd formen nummer ett på den här första biten. Eller förlåt, inte formen nummer ett utan formen nummer. Det är den andra. Vilket nummer är det nu igen? Den andra formen. Där det står polynom. Jo, det är nummer 11. Inte 111. Om vi använder nummer 11 här. Laplace. Och sen den här, för att transformera den här 3 så ska vi kunna använda den första formen där vi multiplicerar antingen med 3. Använd nummer 3 här. Så har vi
så blir vi klara med uppgiften. Och det blir e upphöjt till minus 2s gånger. Formen nummer 11 ger oss 2 delar på s i kvadrat. Och formen nummer 1, förlåt, nu formen nummer 1 ska det stå här, inte 3. Formen nummer 1 högst upp ger oss transformen av 3 är 3 delar på s. Och det här är svaret på uppgiften. Så. Känns det något bättre nu eller är det fortfarande oklart med 2t minus 1 eller vad det nu är? Okej, en fråga från chatten. Jag förstår inte varför du ansatte att ft minus a är 2t. Jo, så här. Så här då. Jag ska förklara igen var den här kommer ifrån. Jag ska förklara igen var den här saken kommer ifrån. Och det här var inte en ansats, utan det här är någonting som jag själv har vant på grund av att uppgiften är konstruerad på det viset. Titta här. Uppgiften ber oss att beräkna den här saken. Den är inte någonting jag har liksom fantiserat ihop, utan säg att vi har en uppgift på det här viset. Och ni vet att vi har en den allmänna formen ser ut på det här sättet. Det här är den allmänna formen. Och det här är vår uppgift. Och om vi jämför de här två formlerna med varandra, om vi bara jämför dem rakt av, så ser vi att den här a måste vara lika med den här 2. Och vi ser också att den här f-saken, t minus a, det måste vara lika med den här saken. Den är bara en jämförelse helt enkelt. Jag har vant lilla a till 2 och jag har vant f av t minus a till 2t minus 1 för att uttrycken ska ha exakt samma struktur. Okej. Nu. Är alla med på båten nu? Ja, beror på vilken båt också. Ja, men är alla med? Vi kan ta en rast så länge. Och de som tycker att ni vill ställa flera frågor, ni kan fortsätta skriva i chatten. Kan vi ta en lite kortare paus nu? Därför att det ändå är lunch om en timme. Om vi kan ta en kortare paus till 15 över. Pausen är 10 minuter då. Och sen ska vi fortsätta med Laplace-transformer. Så vi tar en paus till klockan 11:15. Ja, det finns en fråga från Berculato här. Snabb fråga. På Laplace-transform nummer 1, då är det alltså ettan. Inte specifik 1, ett, utan ett tal. Jo, jag förstår din fråga. Jo, okej, det är nämligen så här. Formen 1 i den där tabellsamlingen säger att Laplace-transformen av 1 är lika med 1 delat på s. Och de som var med mig förra veckan då, och om ni inte var med mig, titta på den här gamla övningen på Twitch eller på YouTube. Förra veckan sa jag den här, att om jag har en Laplace-transform av ett ton k gången funktion f. Där k är en konstant, inte en variabel alltså, utan konstant. Så kan jag tänka att jag bryter ut k här. Jag kan med gott samvete bryta ut k och sen Laplace-transformerar jag det enda som återstår, som är f. Och i det här fallet så har vi Laplace-transformen av 3. Och jag kan tänka att jag bryter ut 3 så att jag har Laplace av 1 kvar. Och här ser jag att Laplace av 1 kommer från tabellen som är 1 delat på s. Och sen multiplicerar jag med 3 framför. Och då får jag 3 delat på s.
Kontentan är att jag kan skala upp en Laplace-transform på det här viset. Med en koefficient framför funktionen jag ska transformera. Bra, bra, bra. Den här crashkursen idag, visst är det lite knepigt därför att man måste komma ihåg från tre tidigare övningar. Hur känner ni er om jag får fråga, hur känner ni er? Känns det jobbigare idag därför att man måste komma ihåg tre tidigare övningar. För igår så såg man antingen under själva livestreamen. Man behöver liksom inte komma ihåg så mycket från diff. Men idag måste man komma ihåg diff från tidigare övningar. Hur känner ni? Hur mår ni? Okej, svårighetsnivån är ganska mycket högre, särskilt första timmen. Ja, jo, det var för att vi det var vågekvationen är väldigt svår, bland de svåraste sakerna i kursen. Jag går från kameran en stund, återkomma när det är kvart över.